Men nu så ska vi gå över till någonting som kallas för The White Moose Project. I 10 värmländska kommuner så har det hänt en massa saker på husfasader som ni säkert har lagt märke till. Stora konstverk har kommit upp i olika färger och det här är 23 internationella konstnärer som har fått möjlighet att utsmycka väggarna i 10 värmländska kommuner. Det har också arrangerats workshops och samtal, filmvisningar, ljusinstallationer. Och Artscape är ett pågående projekt och White Moose är Artscapes största projekt. Och det kommer Daniel Wakeham och Tor Ekendahl som kommer in här nu på scenen och berätta mer om. Välkomna tillsammans med Jessica Frick. Tack så mycket. Vad fint tack. Att ni bara kom på så där. Så en applåd tycker jag till er. Tack. Ja. Välkomna, kul att få komma hit. Vi ska få prata lite om, de flesta kanske har sett någon målning ute i Värmland. Men många kanske inte känner till vad som ligger bakom festivalen. Så det ska vi kika lite på idag. Vi har ju ungefär 20 minuter på oss. Vi skulle kunna prata hur länge som helst om det här. Så efteråt så kommer Tor och Daniel vara med på en workshop i Akkas ateljé. Så ni som vill veta mer och är på plats är välkomna dit efteråt. Men nu, Tor och Daniel, vilka är ni? Ja, jag är Tor i alla fall. Och jag är Daniel. Och vi har Artscape som är en ideell förening som arbetar just med större gatukonstprojekt eller urban samtidskonst som vi brukar säga. Och vi ska försöka hålla svaren korta här idag så att vi hinner med. Och hur kom det sig? Hur startade allting? Mm. Hur träffade ni varandra? Alltså vi gick på högstadiet ihop. Så att vi har känt varandra i säkert 5-6 år nu. Och nej, men vi gick på högstadiet ihop och sen hade vi inte jättemycket kontakt på säkert 10 år. Tills jag såg på Facebook att Tor skulle starta galleri i Malmö. Och så jag jobbade en del med konst, jag jobbade en del med vad vi nu kallar för urban samtidskonst, att stora moralmålningsprojekt och sånt, fast framförallt kommersiellt runt om i Europa. Men jag tyckte det var intressant att Tor skulle starta ett galleri, han hade rätt intressant inriktning på sitt galleri och så vidare. Så att, jag tog kontakt och sen började vi spåna och Tor var också väldigt intresserad av gatukonst. Mm. Ja, och tillsammans där någonstans så tror jag vi kläckte idén om vad som blev Sveriges första gatukonstfestival i Malmö 2014. Och vi blev jättelyckat och tog hit konstnärer från hela världen och sånt här, eller dit konstnärer från hela världen. Och efter det så spann det ju vidare och vi gjorde Göteborg 2 år senare där vi gjorde Skandinaviens största gatukonstfestival och alla 10 stadsdelar var verkligen inblandade och vi tror det var 20 konstverk. Men vad var grejen var att du skulle starta ett galleri och från galleri till en street art festival. Alltså hur tänkte ni det? Jag hade ju ett galleri redan egentligen men och var ju väldigt sugen på gatukonst och hade haft mycket diskussioner med Daniel här om just konstnärer inom den konstformen eller konstformen och hur det skiljer sig lite från mer klassisk konst och liknande. Och var ju rätt klar på att det går inte riktigt att göra en galleriutställning som är äkta gatukonstutställning på något sätt. Så vi började diskutera hur man skulle kunna göra det på bästa sätt. Och då tillsammans tog fram Artscape. Tog ut det från galleriet där min tanke var från början kanske. Och gjorde då en Sveriges första gatukonstfestival. Mm. Alltså rätt lustig grej där är ju att jag hade ju flyttat ifrån Sverige och var väldigt, vad ska man säga, jag var trött på den svenska hållningen till gatukonst. Alltså det har ju varit väldigt konservativt fram till bara för några år sedan. Och när Tor frågade mig om jag, liksom, jag var lite bollplank till Tor när han förberedde en utställning med gatukonstnärer. Och så hade Tor idén om att det hade varit kul att måla väggar också. Som en del av utställningen. Och jag bara, alltså sluta, det finns ingen chans. Du kommer aldrig att få måla en vägg. Alltså, du vet, det är Sverige, det går inte. Jag tyckte Tor var jättenaiv. Men Tor sa,
i sin naivitet, han kämpade på och hade bra kontakter i Malmö stad. Och sen visade det sig att Sverige var redo. Och Malmö var framförallt redo. Vad är det som har gjort det? Att det har gått från att vara konservativt till att öppna upp? Jag tror det finns väldigt mycket svar på det. Jag tror tiden i sig att jag har väl nött på Sverige. Men 2014 när vi gjorde det, Stockholm hade fortfarande nolltolerans mot den här konstformen överhuvudtaget. Men jag tror det är många innan oss som har arbetat på att få bort den här nolltoleransen. Och städer som Malmö och till exempel Norrköping och andra städer har varit väldigt öppna så här med öppna väggar och tillåtit folk att prova på konstformen istället för att motarbeta den. Och när vi då gjorde 2014 så märkte vi ju jättestor skillnad att flera andra städer och kommuner runt om i Sverige började kolla på Malmö. Vad hände här med Artscape? Hur blev det? Och blev det lyckat? Vilket det blev? Och därefter så har det öppnat upp väldigt mycket också. Mm. Så det känns ju jättebra att vi är en del av den här långa processen. Nu är vi med i slutbiten här när Sverige verkligen öppnar upp sig och kommuner kontaktar oss till höger och vänster och vill göra projekt. Men det har ju varit en lång period innan oss också. Klart. Och sen ett annat svar på den frågan är ju att alltså, det är ju en konstform som är jättepopulär. Mm. Och den riktar sig till alla. Och det är, jag menar, alla människor älskar färg och form. Och att bara så låsa in det i konstmuseum och gallerier, alltså det är en anledning till varför Artscape existerar. För att det ska, alltså konsten ska inte bara finnas i de sammanhangen. Sammanhang som inte alla känner är lättillgängliga. Alltså alla känner inte att de hör hemma på ett konstgalleri eller att gå på ett konstmuseum. Alltså det är bara en liten del av Sveriges befolkning som rör sig i de miljöerna. Men alla älskar att se på konstverk och se på färg och form. Och det är det Artscape handlar om, att ta ut det till folk. Och jag tror att som svar på din fråga där så är det därför, alltså det gick inte att stoppa det längre. Alltså det satt liksom en del så politiker som satt med liksom, ja men de var rädda för klotter och liksom inspirerade av New York i 80-talet, det ska vara nolltolerans och det är så man blir av med kriminalitet och sånt. Men alltså konsten har vunnit till sist. Man brukar säga att det är en demokratisk konstform. Mm. Vad betyder det egentligen? Ja, det, vi har väl också mycket där att det kommer. Och det kommer ju från folket, så att säga. Hela konstformen är uppbyggd på att vem som helst kan göra detta. Och man skulle kunna göra det var som helst, beroende på regler och lagar såklart. Men och att den är tillgänglig, eller? Mm. Ja, absolut. Och att du kan se den växa fram. Så det är inte bara både utövarna men också betraktarna. Kan vara en del av det på ett helt annat sätt än vad du vanligtvis är med mycket konst. Det finns mycket annan konst som också är väldigt så inkluderande och liknande. Men verkligen den här, du kan se det växa fram och du kan vara med på det på många sätt. Och du kan själv vara en utövare på ett väldigt enkelt sätt. Ja, för det är ju inkluderande, för man har ju sett att folk har ju varit med och följt skapandeprocessen, vilket man inte gör om man går in i ett galleri, då får du en färdig produkt eller ett verk. Det blir ett helt annat ägandeskap från allmänheten när man har sett processen. Det är inte bara en bronsskulptur som plonkas ner någonstans. Nej. Och sen... Och även som jag har märkt när jag har varit ute, när jag har stått och tittat på när ni målade, folk som... De bor inte i huset, de äger inte konstverket, men de kan ändå känna en stolthet för ett verk som faktiskt inte är... Bara för att de har stått där och sett på, så blir det liksom... Och det är deras stad, det är deras kanske husvägg, eller om de bor i ett hyreshus, som smyckas. Ja, verkligen. Och där finns nog en poäng just det här med att Sverige har varit väldigt konservativt när det gäller den här konstformen. Man är rätt stolt när man får ett sånt här konstverk, att man känner att ja, vi är långt fram här i mitt bostadsområde och min stadsdel. Vi tillåter det här som kanske andra fortfarande är skeptiska med. Jag tror också det är en del av stoltheten som finns. Mm. Och sen, jag menar, det här med demokratisk konstform. Alltså, man glömmer ju väldigt lätt att det offentliga rummet, det tillhör ju oss som medborgare. Det tillhör inte, alltså liksom kommunen är inte ett företag som äger det offentliga rummet, utan vi är ju kommunen och därför alltså, tillhör ju allting som inte är privatägt, det tillhör ju oss tillsammans. Mm. Och då är det lite så här, vem sitter och bestämmer att det inte ska vara någon konst någonstans? Men vem sitter samtidigt och bestämmer att reklam, det kan det vara överallt? Alltså, något vi brukar säga är ju liksom att
du vet, att få tillstånd till att sätta upp en reklampelare, du vet, det tar en vecka, men att få tillstånd att göra rätt av våra konstverk, det tar ett år. Och är inte det lite när vår, alltså vi gör ju konst för konstens skull, bara för att folk ska kunna njuta av konst. Reklam är ju till för hjärntvätta det. Det är kommersiellt. Ja, på ett annat sätt att säga det. Om vi ska backa då bandet lite, ni började ju i Malmö 2014. Kan vi se, det händer faktiskt. Får lite bilder bakom oss. Där menar jag att det ska rulla ett bildspel. Vi får lite teknikhjälp här. Kör du frågan så länge. 2014 började i Malmö. Och sen gick ni då vidare till Göteborg. Och hur tänkte ni det? Vad är det som skiljer Malmö och Göteborg om vi tittar bara på festivalens upplägg? Alltså, till att börja med så gjorde vi det mycket större. Malmö, där var vi först ut i Sverige. Ingen hade gjort något liknande tidigare. Ingen visste riktigt hur man skulle jobba med det. Vi visste inte riktigt hur vi skulle jobba med det. Alltså, vi hade ju en bra idé, men vi lärde oss ju mycket. Jag tror att Göteborg, så tog vi det konceptet och gjorde det större. Fick tillgång till en lite större budget. Göteborgs projekt var väldigt spännande i och med det att vi där gjorde vi ju konstverk i alla 10 stadsdelarna. Alltså vi verkligen så här engagerade en hel stad oavsett stadsdel. Så vi målade ju allt från liksom på Kungsportsplatsen, på Avenyn till att vi var så här Frölunda, Hammarkullen, Hisingen och så vidare. Ett väldigt, väldigt intressant sätt att jobba på. Och det var ju på ett sätt världsunikt också. Inte bara Sverigeunikt. Och sen åkte ni upp till vackra Värmland. Yep. Ja, absolut. Underbara. Och hur kom det sig? Hur hamnade ni här? Ja, alltså Karlstad var en av städerna som redan 2014 var nere på besök. Som du mycket väl vet. Vi hade många städer nere på besök. Då de var väldigt intresserade. Hur jobbar man med gatukonst? Och hur kan vi jobba med gatukonst? Och sånt här. Och förde en dialog framåt hela tiden. Och när vi gjorde då Göteborgsprojektet, jag tror det var där vi kläckte idén att vi tar inte bara Karlstad, utan vi satsar på hela Värmland istället. Det har aldrig gjorts tidigare och det kändes just då som en fantastiskt galen idé. Går det ens att genomföra det här? Mm. Vi pratade med Region och Region Skåne bland annat som sa att nej, det har inte genomförts liksom tidigare på den nivån. Men alla verkar ju jättepositiva här i Värmland. 10 kommuner och hoppade på väldigt snabbt. Det känns fantastiskt. Mm. Och hur många verk är det vi pratar om? Det cirkulerar lite olika siffror. 32 verk, 29 konstnärer. Är det inklusive workshopväggarna eller är det tillkommer det? Nej. Inklusive. Så alla de permanenta. Eller av permanent natur. Sen tillkommer det, vi hade ju även en installation. Och den, så det är ju ett extra, men den var en dagsgrej. Tänker vi på den som var vid sliperiet i Grums. Precis. Med Faith 47. Ja. Men det var ju liksom en förlängning av Göteborgsprojektet där vi gjorde alla 10 stadsdelar. Och så helt plötsligt så var vi i Värmland, jättemånga olika kommuner av olika storlekar och olika förutsättningar. Och vi lyckades ju skapa en modell, alltså en form av ekonomisk modell för projektet som gjorde att alla kunde vara med på lika villkor. Och att det blev väldigt intressant att jobba på det sättet. För att, alltså, Karlstad, stora syskonet i Värmland, men liksom jobba med Munkfors, en av Sveriges minsta kommuner. Och kunna göra att, alltså det är väldigt viktigt för oss i alla våra projekt att alla delar av projektet, alla konstverk är likvärdiga. Och det lyckades vi väldigt bra med, tycker jag. Och du fick med alla på att göra någonting tillsammans. Så jag tror att det är ganska ovanligt, inte bara i vår konstform, men i alla typer av kulturprojekt. Att kommuner kan jobba över gränserna i ett så stort projekt och där inte den mindre kommunen på något sätt skuffas undan. Kanske, jag vet inte. Nej, jag tror att det är första gången som i alla fall inom konsten att vi har ett sånt samarbete. Jag jobbar i en kommun. Och jag har inte sett ett sånt samarbete tidigare, så det är positivt. Men det jag tänker som många funderar på, hur väljer man ut? De här konstnärerna kommer ju från hela världen. Hur väljer man ut vilken konstnär som ska få vilken vägg? Det vi har
Ja, om vi har ju väldigt mycket konstnärer som vi har bra kontakt med, som vi kan välja, men det finns ju väldigt mycket duktiga konstnärer här i Värmland också, som några som var med i projektet här. Mm. Men just rätt konstnär till rätt vägg, där har vi en rätt djup process med både kommunerna, diskuterar, vi lär känna kommunerna, fastighetsägarna, vad tycker de om sina byggnader och sånt här, och därefter försöker vi hitta rätt konstnär till rätt plats. Samtidigt som att vi vill visa en bredd av gatukonsten. Så att vi vill inte sätta två liknande konstnärer väldigt nära varandra, utan vi vill visa upp en stor bredd av det. Mm. Ja, exakt. Jag tror att, alltså, jag vet inte hur mycket bilder vi visar här egentligen bakom oss, men jag tror att om man tittar på de här bilderna så ser man att det hade inte riktigt gått att byta plats på vissa av konstverken. Det är inte bara så att vilket konstverk som helst funkar på vilken plats som helst. Utan jag tror att att det är viktigt, och som det ställs väldigt på sin spets när vi gjorde det här projektet i Värmland, för att vissa kommuner hade bara ett konstverk, och då måste det konstverket representera hela projektet i just den kommunen, och måste liksom, alltså både i genomslag men också i hur det tas emot, och allting måste vara på samma nivå som resten av projektet, och det är inte alltid jättelätt. Det handlar mycket om allt från liksom geografisk plats till hur kommunen är och sånt. Vi jobbar rätt mycket på det, men det är kanske svårt att så här förklara exakt hur vi beslutar. Mm. Och frågan många ställer sig är, hur lyckas de måla? Alltså de står och har en skiss i telefon och så står de och målar och får rätt proportioner på de här enorma väggarna. Hur bär de sig åt? Talang och erfarenhet är väl det korta svaret kanske, men ja, alltså, vi brukar väl säga det, att det är ju det som gör de här konstnärerna, det är ju det som är deras unika förmåga. Alltså att det är många som klarar att måla så här på ett canvas, men att göra det på den här åttavåningsväggen, alltså det är ju det som är deras unika talang, som många målar. Du kan vara jätteduktig i handleden, men du måste ha det här uppe också för att kunna måla så här. För att det är som om ni tänker att ni ritar på ett papper, men ni sitter så här nära när ni ritar, du vet. Alltså, och det går ju inte bara att köra liften, du vet, 200 meter bak för att få liksom överblick, utan du måste ju stå där i flera timmar och sen kanske du går ner och tittar. Mm. Det finns ju tekniker. Alltså, många använder olika sorters tekniker. Det är rätt intressant. Och det är inte overhead vi pratar då. Vad sa du? Det är inte overhead vi pratar då. Alltså vi har jobbat med konstnärer som använder projektorer. Absolut. Och stora, jättestora projektorer. Mm. Men det börjar försvinna mer och mer. Det finns andra sätt att jobba. Vi behöver inte bli så tekniska idag, men olika så här, lite rutmönster. Utveckling av rutmönster och så vidare. Ja. Referenspunkter och sånt är många. Sen, vissa som kör, de bara kör rakt av. Alltså. Många års övning naturligtvis. Ja, en viss talang tror jag. Alltså. Ja. Jag tror det är sånt som kanske inte går att öva upp ens. Alltså. Okej, okay, ja. Och hur, alltså det har ju varit jättepositiv respons. Är det inget som, någonting som inte funkar som det skulle, eller? Det är bara för att vädret. Vädret. Det var ganska väldigt i Karlstad, det var sol. Vi hade mycket fina soldagar också, absolut. Men i detta projektet hade vi ovanligt mycket regn. Och rätt kraftigt regn vissa dagar. Och det är klart, det blev svårt när man jobbar med målarfärg och sprayburkar och sånt här utomhus. Då är det ju ett problem. Men det löste sig. Vi var väl förberedda, hade vissa marginaler vi kunde ta och sånt här. Så ja, det är inte vårt första projekt som sagt. Så att vi är klara, absolut. Mm. Och de är proffs. Ja, verkligen. Jag tror också att det är ju det som är att jobba i den här typen av projekt. Det är ju det man måste, om man är i min och Tors roll som organisatör, så är det där man måste vara duktig när man är i produktion. Att kunna anpassa sig och hitta lösningar på problem. Alltså vi spenderade ju, det tog 4 veckor det här projektet, och vi spenderade ju 4 veckor med att vara problemlösare till max. Det kommer ju små problem och stora problem hela tiden, varje dag. Det går inte att, hur mycket man än planerar, så när man är ute i det offentliga rummet, när man är ute i folks vardag, så kommer saker att hända. Alltså, vi jobbar ju inte i en vit kub, utan vi jobbar ju med liksom inne i Värmland, bland hela Värmlands befolkning, och då händer saker. Helt plötsligt står det en bil parkerad på fel ställe, och alltså sådana små saker gör ju att, ja, men då kommer inte liften dit,
den här konstnären måste åka tillbaka till Australien imorgon. Alltså, du vet, så en liten en felparkering av en bil blir helt plötsligt ett jätteproblem. Och vad tyckte då de här konstnärerna då som kommer från hela världen och från andra sidan jordklotet för att komma till Värmland? Hur upplevde de Värmland? De flesta var det ett fantastiskt projekt också just på grund av att vi var i Värmland. Många av de här projekten görs ju vanligtvis i större städer, alltså New York och Berlin och allt sånt här. Så de då kommer till Värmland, ser skogen, ser sjöarna, allt där, de tyckte det var helt magiskt och fantastiskt verkligen. Och som vi ser här nu i bakgrunden, den vita älgen. Projektet heter ju The White Moose Project. Mm. Och ni lyckades ju få se den här vita älgen. Ja, vi hade tur nog faktiskt. Jag vet att det är många som har letat länge men inte har fått se den. Men ja, vi ligger till en fastighetsägare Arvika faktiskt när vi var där och målade som sa till oss. Nu har vi sett den i skogen. Vi tror vi kommer kunna få se den ikväll igen. Så vi samlade ihop alla konstnärerna och så stack vi ut på vinst och förlust. Och just det här med vit älg, jag älg överhuvudtaget egentligen. För er som bor i Värmland så är det en självklarhet med en älg, kanske till och med en vit älg, att de finns. Men för många av de här utländska konstnärerna så är det ju nästan som att säga att det är en enhörning. Mm. Och de trodde ju inte den fanns, de trodde det var en myt och de trodde vi skämtade med den när vi skulle ut och kolla på en vit älg, för det finns inte. Men att de då fick se den, det var ju ett av deras största ögonblick så här liksom. Det är jättekul att det hände när vi var här. Mm. Ja, 2014, 2016, 2017. Vad händer framöver för Artscape? Ja, mycket. Är det, kan vi väl svara? Mycket svar på det. Ja, nej, vi är väldigt hemlighetsfulla vad som händer i framtiden. Ja. Tyvärr. Så ja. Okay. Kan man se några trender inom gatukonsten? Ja, jo, helt klart. Det har, alltså, bara sedan 2014 har det förändrats jättemycket. En väldigt positiv trend är ju antalet kvinnliga konstnärer som har kommit upp och får mycket uppmärksamhet. Ja, och det är ju någonting inte ni trycker på, men ni ändå jobbar med. Det var alltså 50-50% kvinnliga konstnärer och manliga. Mm. Ja, det är vi ju oerhört mansdominerad bransch. Ja, alltså det är en extremt mansdominerad konstform. Och vi är ju enda projektet eller organisationen på vår nivå i världen som klarar av, eller som har lyckats att ha den här 50-50. Nu brukar vi inte prata om det eftersom att vi anser att det bara ska vara helt naturligt. Men vi har ju märkt en stor skillnad. Alltså, varje projekt så jobbar vi ju med väldigt mycket jättekända internationella konstnärer men också i lokala från där vi har projekt och så vidare. Och jag vet att 2014 så de här jättekända namnen som var kvinnor var ganska få. Men bara på 3-4 år så har det förändrats och det kommer nog att jämnas ut mer och mer med tiden. Så det är en jättepositiv trend. Mm. Ja, vi kommer att se fram emot att se vad som händer framöver. Mm. Och på tal om kvinnliga konstnärer så ska ni nu gå ner till Julia Rio som kommer att ha en workshop. Så ni som vill är alltså välkomna då till Akka ateljén som ligger här utanför. Så är det någon som har fler frågor så kommer vi att vara där. Det är bara att komma förbi och säga hej. Absolut. Ja, tack för att ni kom hit. Ja, stort tack. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Mm. Tack. Jättekul.